Toodaloo. Oj. Hej. Ja, hej. Vad håller du på med, Klotpelle? Jag sörjer. Sörjer? Ja. Vi skulle ju träffas idag. Jag har ju problem, har jag sagt. Men jag hörde ju av mig tidigare om att jag inte kunde. För jag skulle hit till kyrkogården. Jaha. Sen skulle jag väga in och handla grejer till ikväll. Jag ville prata. Reda ut ett och annat. Jag satt med skiten. Mitt liv då, Klotis. Va? Gud vad du sörjer. Tårarna bara sprutar på det. Oj, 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 vad ledsen vi är då. En liten, liten tår kan det väl knöla ut den där jävla ögongloben. Oj, jaha, vem sörjer du då? Ja, farfar. Farfar, jaha. Oj, oj, ja, jo, han kände jag till. Ja, du. Men det hade svårt att hålla snorken i storken. Nej, du. Spötta inte glas heller. Enda han gjorde det var pippa och spela dragspel på mig. Jag kunde vara din mor, jag Klotis. Men det blev inte så. Jag knuffade av han precis innan det exploderade. Så är det. Gråt inga tårar, lilla Klotis, kom nu. Nu fiker vi, ska du få höra ett och annat. Jo du, jag sitter i skiten, jag Klotis, och nu ska du hjälpa mig. Kom. Åh, jag vet inte hur jag lyckas alltså, Klotis. Jag vet inte. Jag svarade på två sms, var både Jan Karlsson och helvetes Roland. Båda bjöd ut mig och jag svarade på båda. Jag trodde det var en. Hur kan en gubbe bli en? De är alltid två rum när de kommer i samlag. Nej, vad säger jag? Gud, jag är så stressad. Jag blir så stressad. Jag vill inte ens ha samlag med någon av dem. De vill bjuda ut mig på mat och jag vet inte varför. De vet att jag är singel sin helvete. Ja, ja, ja. Men jag kanske inte har tid nu. Jag kanske inte har lust. Jag är bara människa. Jag har lyssnat, du Klotis. Bra, tack. Jag känner mig så ensam i det här. Det är ingen som lyssnar på mig. Ingen som önskar lyssna på mig heller. Alltså, Jan Karlsson, han har skickat hur många sms som helst till mig. Och jag ska ha tid att svara på det då? Va? Jag har inte tid, Jan Karlsson, men nu ska vi träffas på hamreriet, Jan, en hamrerestaurang i Hudiksvall. Ooh, i Dellenbygden, det ska åka långt, och vet du, hur fan ska jag ta mig dit, vem ska åka med när jag sa det? Jag tar bussen, lyssnar du på mig, Klotis? Mm. Ja, precis. Dubbeldejt kan man säga att det är i dubbel bemärkelse, jag kommer bli mätt då. Agneta, ursäkta mig, men jag måste iväg nu, det är verkligen bråttom. Klotis! Det var jättetrevligt. Klotis! Jag måste iväg, men håll det så bra så länge så hörs vi. Blä! Men gud, vilken fin skjorta, Klotis. Den där satt bra på dig, den Klotis. Oh, vilken bra starkari. Vad är det då? Ja, det sa jag till dig tidigare. Vadå? Dejt. Varför dejt? Vi skulle äta pizza ikväll. Men räckte det inte med fikat? Gud, vad jävla sur du är, Klotis. Ja, ja. Tack för den. Tack för den, Klotis. Jag som har öppnat mig så förbannat. Den bra. Tack. Gud. Gud. Ursäkta. Nej. Men hej, Klotis, är du här? Ja, du antagligen. Ja, visst. Gud, vad härligt. Hej, Agneta heter jag. Fanny. Ja, hej, hej. Trevligt. Klotis. Nej, men. Ja, nej, nu ska inte jag störa dig. Bra film. Vad är det för film egentligen? King Kong. King Kong, jag tycker om King Kong, ja. Jag älskar King Kong, ja. Ja, nej, nu ska jag inte titta på den. Gud, vad gullig den är. Vad fint. Det kommer man. Oh, kolla. Vill ni ha lite cheeseballs, Klotis? Nej, tack, det är bra. Men ta en. Nej, verkligen inte. Jag borde egentligen inte äta de här cheeseboardsen, jag fann.
Jag blir så fisig. Ja, kan man bli. Ja, blir det. Jag blir det. Ja. Lägg den till. Nu pratar jag och Fanny. Men Agneta, måste du ju sitta här? Ja, du ville ju inte prata tidigare idag. Varför pratar du nu då för? Jag mina vet... problem, det sker du fullständigt i. Men jag skulle ju ut med Fanny. Ja, låt inte mig störa. Nej. Jag ska äta cheeseballs igen. Ja, gör det. Uff, jag sitter faktiskt bak. Men det var inte jag. Alltså jag är seriös, det var inte jag. Nej, vem var det då? Broder Tuck? Ja, du kanske. Nej, du. Kan inte du gå och sätta någon annanstans? Nej. Så är det. Åh, vilken tråkig film. Ljumma på bra händer. Cheeseballs. Uff. Vad var det? Men vad gör du? Ja. Nu var det nära. Flög i brallan här. Ursäkta, det var... Ja, det är läppstift bara, det behöver inte... Ja, du får gå och tvätta det, tror jag. Neta! Jag kommer snart. Skynda dig. Mm, han borde skynda sig. Ja, det var bara läppstift. Det där kommer gå bort. Ja, gud, vad fesig jag blir med av det där kilsbolsen. Alltså, det är jättedumt. Man borde egentligen inte äta det. Håller på och flyger ur stolen hela tiden här. Men gud, vad mysig han är, Krotis. Visst är han det? Ja, verkligen. Mm. Men han har ju lite problem. Problem? Ja, han gillar ju egentligen... Ja, men han har en fetisch. Han vill ju egentligen ha en kvinnor... Ja, lite äldre kvinnor om man säger. Jag har haft väldiga problem med Krotis. Jag har sagt det. Men satsa på någon i din egen ålder, för fan. Jag är för gammal för dig, Krotis. Jag skulle kunna suga in hela handen. Jag spott ut småbenen och bara det. Alltså, är det. Jag älskar kvinnor. Ja, där kroppen ser ut som en dragspelsgala. Alltså, när kvinnorna klär av sig och flyter ut på kroppen och hänger med silen och liksom släpper efter som sack och säckar, då går han igång. Sen sa han att du var lite för kort då. Åh, gud, vilken bra film det här var. Så är det. Ja, nu kommer han. Ja. Nu kommer han. Mm. Så är det. Det är svårt att få bort läppstiften. Ja, det vet man. Precis, nu vet hon. Så är det. Bra, Fanny. Vad vet hon? Mm. Vad är det hon? Ja, nu vet hon, som sagt. Vad är det hon vet? Hur du är. Nej, men. Du... Hon har berättat allt. Ja. Om? Allt, sa hon. Ja, som vadå? Mm. Tyst bara. Men slut, vad har hänt? Ja, tyst bara. Finns det mer popcorn? Vad vill du ha, eller? Gärna. Vill du ha mer? Nej, men, så det finns massa popcorn i den här. Sluta! Jävla svin. Precis! Jävla idiot! Men... Fan!